Povel kommer här att gestalta pastor John Goodgriff Goodam. Och Åsa kommer att gestalta hans drömmars mål, Lady Marsha. Vi har även en liten mindre statistroll som vi väl knappast kommer att märka så mycket av, får vi hoppas. Själv har jag fått det stora uppdraget att agera sufflörs. Pass på, spelet kan börja. Underbara fotografiska återgivningar, verkligen. Och det här är min make, Lord Pelham. Och det är jag och det är min makes kusin, överste Bingsley, när vi var i Schweiz. Lady Hurlingham, jag har någonting att bekänna. Vadå, kära kyrkoherden? Det är så här, under denna prästkappa klappar ett hjärta stort och varmt, bara för er. Nej, men inte så, kyrkoherden, inte så. Tjänstefolk. Ja, jag skulle ju bara säga att kaffet är serverat i lilla salongen. Och det var allt jag skulle säga. För underbart är kort, alldeles för kort. Det är för tidigt. Va? Inte nu, det är för tidigt. Jaså, jaha. Ja, ja, då får jag väl dra mig tillbaka då. Ja, men kaffet är snart klart i lilla salongen. Inte så, kyrkoherde. Min man. Er man, den brutale lorden. Ni kan inte älska honom. Nej, jag gifte mig med honom mot min vilja. Om sanningen ska fram så gifte jag mig med min Geraldine på samma villkor. Åh, John, jag älskar dig. Icke tycka om Ölgrej, tycka Ölgrej, nej. Icke tycka om Oboj, tycka Oboj är ploj. Naturbarn vill ha koffein. Alla dricker utom kaffe smakar latrin. Ja, med andra ord, fikat är klart. Det är för tidigt, inte nu. Jaha, ja, det får väl stå och dra lite till då. Var var vi nu då? Jag älskar dig. Tack. Jag älskar dig. Kärleken är besvarad. Ja, jag vet. Det är en förbjuden sådan. Men jag kan inte vänta längre. Nej, låt oss dricka kärlekens bägare i botten. Ja, då ska det in och smaka med kaffe och kaka. Kom dit och fika med mig en gång. Ja, säg ingenting för tidigt. Alltså, låt oss dricka kärlekens bägare i lotten. I botten. Åh, du har rört upp stormar i mitt inre som jag inte har kraft att gjuta kaffe på. Nej, olja på. Mina pulsar slår. John, John, åh, vad jag längtar efter dig. Ska veta att jag är ingen rik person. Nej. Men rym med mig. Vi kan alltid dra oss fram på mina predikoturer. Mm. Och så får man ju en liten slant extra när det är dop och när det är begravning. Ja. Det ska nog klara sig. Vad spelar det för roll om du inte har några... När John och Marsha kucklade på Themses tunna is, en otrohetskurtis på vänster prasselsvis, så nåddes deras nisor av en väldig kaffebris. Till fiken var serverat i salongen. Alltså, vad spelar det för roll om du inte har några pengar? Vi kan leva på kärlekens frukter. Marsha. John. Marsha. John. Marsha. Jag tyckte precis att jag hörde att lilla fröken Tilly sa att kaffet var serverat i lilla salongen. Ja, jag hörde också att kaffet var serverat i lilla salongen. Just det. Hur kaffet i kokaren skyddas så. Nu är det klart att bjuda på Siggini chambre separé med smuliga kakor och inget te. För ops, ingen gillar gunga hit och hej. Ja, det är bra, det är bra, det är bra. Jag ger upp. Det här är som förgjort alltihopa. Jag kom hit som dramatiker. Ja, men nu så har du fått ett återfall, va? Som musiker igen. Och snälla Povel. Ja, och du kan ju bli dramatiker och författare imorgon igen. Nej, imorgon är inte tid. Nej, men någon annan dag då? Tisdag. Ja, jag visste det blir så bra. Titta, ett piano! Ah. Och titta här då, titta. Scrolla.